Boom. Hey Lupe, il video di Yole di Sensation. È meglio Armin, forse video per il canale. Io ho fatto sveglia di nerd su ogni video in via Jana e Tumen up e le prenderiere ogni vil. Io, asso, wow, di ciò che niente fatta. Da è il mio forse video, io ho lento su e linge per spiegare. Och nu är jag här och spelar in. So right, jag tänkte att vi ska spela ett spel. Och det vi ska spela heter Friday Night Funkin'. Jo, ett spel som där man ska typ bita. Göra ett beat och massor av grejer. Man ska trycka på pilar. Dessutom är jättebra musik till och med alltså. Också, alltså det är jättebra. Alltså lyssna på det här. Förlåt hörni, men ändå. Jag tycker faktiskt att vi hoppar in just nu. So right, jag tycker faktiskt att vi ska vara free play. Och jag vill att vi ska hoppa in i våran första video. Och jag tycker våran första video är att det är den här banan. Eller ska vi köra, eller så är det faktiskt den här banan. Jag tycker vi kör den här banan på hard. Jag vet inte hur det kommer gå, men hoppas går bra ändå. Att jag inte sitter här i timmar och så måste jag... Dessutom har ni, om ni vill prenumerera så hade jag uppskattat mig så mycket. Det här är min första video, så jag hoppas att ni gör det där, för det njuter mig väldigt mycket och grejer. Sådär, vi kör in. Så kör vi. Jag är så nervös. Men tänk om vi kan klara det. Vi gör det tillsammans, hörni. Oj, jag måste sänka min. Oh my god. Okej, så kan vi lite där. Oj, okej. Jo, det är en miss, men det är ändå bra. Kolla på mätaren. Okej, det där gick inte så bra, men vi kanske kommer göra det. Kom igen nu. Vi ska göra det till någon annan. Försöka att göra en video, det hade alldeles på overkill. Jag kommer såklart också göra några andra banor, typ några banor som jag tycker är också svårt. Fast, ja, grejer. Så det är min första YouTube-video, jag kan inte prata om det, så jag är väldigt exalterad. Inte bara exalterad av spelet, inte bara exalterad att få se er som kollar på den videon. Ni prenumererar, alltså ni är guldet för mig alltså. Alright, nu var det klart och nu tror jag faktiskt att vi ska göra jag antar att vi kan köra dans på skall. Hej, det här är sån här pixeligt från 1990 eller 1990. Okej, då kör vi igång. Sådär. Skål. Oh my god, vem kan göra det här? Jag antar jag ändå. Min kanal heter Liam Gamer, antar jag. Jag vet inte vad min kanal heter, jag har inte kollat på min kanal än.
Men det är ändå någonting. Och något jag vet är att min kanal på den här datorn heter Lian Gamer. Så kolla på Lian Gamer och prenumerera på min kanal, så det är väldigt nice. Jag skulle väldigt gärna få 10 prenumeranter, för då skulle du uppskatta mig alldeles för mycket. Alltså, du uppskattar mig jättemycket. Och snälla, faktiskt. Och faktiskt, om ni är med och kommer hit och skulle vilja komma på min, och kolla på min kanal, alltså min dröm håller på att fyllas upp. Alltså, jag kan verkligen inte säga det här något. Okay. Vi håller på att göra lite bit då. Okej, då går det faktiskt bra, men det är inte fullt, vet jag inte. Jag råkade spamma, shit. Oh, vi var så nära då. Varför spammade jag? Jag vet inte varför jag gjorde det. Right. Hur länge har jag spelat in? Okej. Okay. Jag kan säga, jag vet inte hur länge jag har spelat in, men länge i alla fall. Tror jag. Så jag tror faktiskt att vi slutar den här episoden. Jag vet inte om ni prenumererar på min kanal. Och så ses vi i nästa video. Och som jag kanske kommer göra, jag vet inte. Hej då!